Åke är min bästa pojkvän. Ja, han är ju pojke och min vän. Det blir ju pojkvän. Åke, vi ska mynda rockband. Ja. Jo, Åke, ringer du en gång till? Nu dödar jag dig. När då? Imorgon. Godnatt. Hörru du, nu får du fan mig ta och välja. Du kan inte hålla på så här. Jag vill ha ett långt och lyckligt liv. Jag vill leva tills jag dör. Det finns så mycket jag vill hinna med. Och det hoppas jag att jag gör.